Godmorgon internet! En sak idag nummer 472 den 31 januari 2024. Och idag ska det handla om någonting som är lite grann av en pipe dream för nördar som mig. Nämligen brain-to-computer interface. Att vi hoppar över det här träliga gränssnittet med tangentbord och skärmar och högtalare och mikrofoner och så vidare. Och tar vara på det faktum att det går väldigt snabbt här inne och det går väldigt snabbt där ute. Och kan vi koppla ihop det här direkt med ett, ett gränssnitt direkt mellan hjärnan och maskinerna där ute så kommer det ju naturligtvis att bli helt fantastiskt. Och jag vet, jag vet, man kan resa hur många varningsflaggor som helst för det här och så, men bara lek nu med tanken en stund att det här faktiskt kommer kunna hända. Och i samma ögonblick som du eh, tänker en fras och du behöver få ut den på franska så kan du franska. Du kan, du kan relativt enkelt, ja du har Hela internet och, och hela den här AI-kapaciteten som vi idag pratar om den finns direkt tillgänglig i din hjärna. Fantastiskt läckert och naturligtvis eh, skrämmande för en del och, och så men låt oss nu, låt oss underhålla tanken lite grann. Och det här är någonting som jag pratat om längre. Eh, Neuralink som det här företaget heter som jag tänkte fokusera på idag eh, startades 2017, Elon Musk gick in nästan omedelbart och det är han som är talesperson för bolaget idag. Jag gjorde en sak idag, nummer 442, för tre år sedan. Det blev ett glapp där kan man väl säga, men för tre år sedan, 442 som heter Elon Musks grisar och någonting till. Och det är lite synd, för det är 30-minuters avsnitt som jag gjorde live, en specialare. Men tekniken är jättekass i det där inslaget. Det är svårt att höra vad jag säger, och ljudet hackar och så vidare. Men ni får gräva i det här själv i alla fall. Sen gick man då vidare och gjorde experiment med macaque-apor, bland annat, där en, en makarke som heter Page gjorde en, en fantastisk demo där han spelade pong med hjärnan. Han satt, ja ni får gå in och titta på det också. Principen är i alla fall hjärnan direkt ihopkopplad med maskinen. Och varför pratar vi om detta nu då? Jo det är för att man har nu opererat in en, en sån här elektrod för första gången i hjärnan på en människa. Och de första som man, som man tillåter att få prova det här med, det är de som har svåra neurologiska störningar. Det kan vara ALS, det kan vara att man är förlamad av olika skäl, men där man alltså ska försöka ge dem rösten tillbaka eller ge dem rörelseförmågan tillbaka. och Det är ju, det är ju fantastiskt i sig om man, om man når fram med det. Och principen är alltså att man opererar in ett, ett myntstort implantat rakt in i hjärnan. Eh, parentes, det som är lite läckert med mask och Neuralink är att man redan tänker stor skala här så parallellt med att man liksom utvecklar tekniken, mjukvaran, implantaten och, och procedurerna för det här så utvecklar man också de robotar som man tänker sig ska göra de här operationerna. Så att när man är på plats med detta, då trycker man på gasen och kör liksom. Det är, jag tycker det är beundransvärt. Implantatet som man nu har plockat fram kallas för telepati och det är den första inom citationstecken då produktifieringen av det här. Och det är över tusen elektroder in i hjärnan där de då lyssnar på eh, signalerna inne i hjärnan och sen kan man då föra över det trådlöst till en mobiltelefon till exempel och därifrån agera på det. Till exempel och se till att man stimulerar musklerna så att man viftar på tårna eller att man tar vara på de här signalerna och kan göra då kommunikation av det andra änden. Eh, ni får gå in och titta på det här och forska, utforska det här lite grann själv. Eh, för min del så är det ju naturligtvis ett fullständigt logiskt nästa steg. Eh, människan är av naturen lat, vi går mot lägre och lägre friktion. Och kan vi hoppa över det här gränssnittet och inte ens, vi behöver inte gå till apoteket eller till biblioteket för vi har datorn hemma. Vi behöver inte gå till datorn för vi har mobiltelefonen i fickan. Vi behöver inte ens plocka upp mobiltelefonen ur fickan för att vi kan via vårt headset prata med ChatGPT. Då är det ganska logiskt i min värld att vi fortsätter den här resan mot lägre och lägre friktion och att vi bygger ihop oss mer och mer med människan. Nu, nu, nu vet vi väldigt lite om vad, är, vad den, här, den här första implantaten, den här första operationen handlar om. Men det betyder ju bara att vi måste hålla ögonen på det ännu mer. En sak idag, 472. Vi ses imorgon.